jag borde bett er om hjälp. Men jag ville ju bara visa att jag kunde odla även om jag inte varit med i den där klubben. Det är okej, Ugglis. Några idéer nu? Jag lyssnar, jag lovar. Tänker, tänker. De där frön är ju överallt. De flyger bara dit hur vinden blåser. Vänta, det är en jättebra idé, Gecko. Ditt vinden blåser dem. Allt du behöver göra är att få vinden att blåsa dem i rätt riktning. Jag vet vad vi gör. Men jag kommer behöva all trädgårdshjälp jag kan få. Vad har du för plan? Följ med mig. Det är dags att bli en hjälte. Redo, Gecko. Det är dags för operation Ogräsvind. Varenda frö. Jasså, då tänker jag odla lite fler. Vi provar med din idé. Vanliga plantor älskar ljus och vatten. Det kanske det här hemska monogräset inte gör. Ja! Backa undan från högkvarteret, måntjejer. När den där dörren har öppnat sig kommer jag gå in och ni två stanna där. Akta er! Annars får Flossy Flash en omgång. Bra gjort, Malar. Kattbocken, Ugglis. Malar massa fast dörren. Den stängs inte. Blockera dörren medan jag stänger den. Aha! Inte så fort, måltjejen! Ugglevingby! Aha! Jag har i kära tidning pyjamaspack. Så om ni inte vill att något ska hända den får ni inte försöka stoppa mig. Måltjejen! Va? Men vem flyger den där? Det är jag! Bra gjort, Gecko! Du hjälper Ugglis, kattbacken. Jag tar måltjejen. Kås! Kås! Ni bad om du pyjamaspack. Säg farväl till kära serie. Nej! Superkatton! Åh nej! Du är för tung! Jag orkar inte hålla i dig! Tack, Gecko! Varsågod! Bara tur. Men nu har ni lämnat dörren vid öppen. Jag fick er igen, pyjamaspack. Du har glömt någon. Släpp ut med din sluga ödla. Inte förrän jag säkrat högkvarteret genom att stänga alla dörrar. Och nu kan jag släppa ut dig. Katt. Dags att droppa in. Var inte löjlig, du kraschar. Om inte, det är ett nytt trick. Och det är... Wow! Wow! Ah! Wow! Ugglis! Ingen fara, jag är okej. Jag är trött på bara en pyjamashjälteröst. Dags att få alla tre. Nej, jag tappar min röst. Han tar våra röster också. Betyder det att geniet Romeo har alla våra röster nu? Det är för att han är så fantastisk. Men det är inte vi. Utan våra röster kommer vi aldrig kunna arbeta tillsammans för att slå honom. Allt bara för att Gecko inte tog tillbaka sin röst när han kunde. R-O-M-E-O! Romeo!
vad sa du, Gecko? Åh, du tror att det är dags att bli hjälte? Det kan du glömma, din rysliga reptil! Tänk vilka elaka saker jag kan göra med de här rösterna! Och pyjamaspacket kommer få skulden! Och det här är ännu mer genialiskt än jag trodde! Va? Varför har jag stannat? Det kanske är något fel på motorn! Så du hjälper mig? Tack, lilla mini-ninja. Jag borde ha hjälpt dig när du behövde det. Vi borde alltid hjälpa till när någon har problem. Förlåt. Det är dags att bli en hjälte! Så, om ni vill att jag släpper loss er, berätta hur jag kommer in i ert högkvarter. Va? Aldrig! Ha? Va? Är du fri? Det stämmer, natt-ninjan. Och du kommer aldrig få vårt högkvarter. Nu kommer kattpojken stoppa dig. Åh, det var du som släppte loss den där pyjamashjältekissen. Eller hur? Haja! Ja! Haja! Superkrapphopp! Du är... Åh, dumma minilinjor! Jag stoppar väl pyjamashjältarna själv då? Kletiskvätt! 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 Se upp! Sluta hjälpa dem, din pyttemini-ninja! Superkatt fart! Fick du... Va? Det är orättvist! Ni pyjamashjälte förstör alltid mina planer. Kattpojken, vad gör du? Hjälper. En hjälte hjälper alla, även natt-ninja. Och jag antar att du har rätt, lilla mini-ninja. Jag borde säga tack nu. Kom, mini-ninjor. Va? Det här är väl hej då. Hörru! Ja, jag ser inte natt-ninjan. Han verkar förstå när han är slagen. Men du riskerade Geckos tårta. Vi fick den ju. Och de här fina Mr. Fang-ballongerna. Du lyssnar ju inte. Jag ska ha ett ödlekalas ju. Det tror du bara, Gecko. Vänta tills du får se hur coola de är. Va? Den fantastiska Mr. Fang-tårtan. Jag ville verkligen ha ödletårtan. Nu måste jag ta den här värdelösa tårtan. Om ni inte skulle vilja byta. Aldrig! Va? Ja, vi byter! Nej, Mr. Fang-tårtan! Ja, den är grym ju! Jättegrym ju. Och särskilt om man trycker här. Jaha, vad händer då? Det är inte vilken tårta som helst. Det är en kletisk skvätt- och vispgräddestänkt tårta. En kletisk skvätt- och vispgräddestänkt tårta? Ja, när den sista glasyrvirveln blir blå skjuter den ut vispgrädd överallt. Och när alla försöker städa upp kommer de att bli fast i kletet. Det borde lära er att inte förstöra mitt kalas. Om allihopa fastnar kommer ingen kunna komma på Geckos födelsedagskalas. Förlåt mig, Gecko. Allt är mitt fel. Jag kanske gjorde ett misstag. Men nu har jag en idé. Det är dags att bli en hjälte. Dags att blåsa ut mitt ljus då. Va? Vad är det där för oväsen? Kom ihåg, först är ni vinner. Jag vann! Vad håller de där pyjamastyperna på med? Vänta, är det där någon slags kalaslek? Kom igen, en runda till. Ja! Jag tar ner den lugnt och fint. Riktigt snyggt! Jag såg att du skulle få till det. Du ser, du behövde bara försöka. Ja, målar!
Släpp mig nu i ert pyjamaspack. Det är över, måntjejen. Ja, vi har din månradda, så du kan inte stjäla fler julklappar. Åh, det är orättvist. Jag får aldrig någon riktig jul. Jag är bara här helt själv. Va? Menar du att du är helt ensam på julen? Men det är jättesorgligt. Men du kan väl tillbringa resten av julafton med oss? Med er? Ja, vi måste lägga tillbaka alla presenter och dekorationer i alla fall. Hjälp till. Sen kan vi alla fira jul tillsammans. Vad tror du om det? Okej, antar jag. Hoppa på, för nu ska vi rädda julen. Ja! Utmärkt! Och du blev ju så duktig på Pokémonbräda, Gecko. Tack! Nu när jag har koll på det här, älskar det! Du hjälpte oss verkligen, morgontjejen. Så du får tillbaka brädan och magneten. Okej, men jag antar att ni måste gå nu. Så julen är över för mig. Ingen fara, vi åker inte än. Vi har en grej kvar att göra först. Ta dem, robotar! Det är dags att bli en hjälte och låta er hjälpa till nu. Superkastbomb! Hjälp mig besegra Romeo och bli roligare om ni är superhjältar. Amanda, hon blir... Ugly! Hjält, han blir... Pyjamas hjältarna! Vi behöver komma åt Romeos superdator. Om vi stoppar den, stoppar vi robotarna. Nu kör vi! Gå och hjälp de andra robotarna, robotkatten! Nej! Vildvärd! Vilka av er är de riktiga Gecko och Ugglis? Jag är den riktiga Ugglis! Jag är den riktiga Gecko! Det är jag! Nej, det är jag! Vad ska du göra nu då, kattlådepojken? Du vet inte vem som är vem! Dina robotar kanske har superkrafter. Men de är inte vänner som vi är. Ugglis, Gecko, fånga! Ja! Sparkande runda! Snurrande spin! Va? Du ser, Romeo. Jag vet vem som är vem här. Redo för vår speciella grej? Ja! Stoppa dem! Vad de än gör så stoppa dem! Det vi kan pröva. Åh, vad är det där för fruktansvärd lukt? Illa luktande ost kommer säkert få ut Romeo museet. Ja, jag hoppas det. Jag står nästan inte ute och bara så här nära den. Jag klarar inte. Jag behöver frisk luft. Romeo är där ute. Gecko, vänta! Nu har jag dig, Romeo! Va? Det tror jag inte, du. Kvällens prognos lovar... stinkigt! Superduper luktspray! Gecko, är det okej? Och nu blir det superstarkt!
Det finns mer än ett sätt att lösa ett problem på. Jag efter Romeo fungerar inte. Nej, vi måste hålla Romeo borta från museet så att vi kan gå in och ta stora ondlådan innan den är färdig. Det råkar vara för sent, pyjamasstank. Jag har äntligen gjort klart min stora ondlåda. Tada! Sen så tänkte jag på att stå framför allihop på konserten imorgon. Ingen fara, kattpojken. Men nu då? Konserten är nog helt körd. Vänta! Jag fick precis en idé. Wow! Det här är mer... Ja! Nu kör vi vår show! Okej. Okay. Om jag knyter fast instrumenten i repet så kan Ugglis flyga upp andra änden till dig i taket. Coola kameleonter! Jag kan dra upp dem med mitt superövlegrepp! Aha! Jag är den bästa popstjärnan! Jag kan inte fatta att han tror att han är en popstjärna! Vi kommer hålla en mycket bättre konsert på scenen imorgon. Vi? På scenen? Knöt du fast alla instrumenten? Jag tror det. Så får jag Gecko dra upp dem. Vad synd att vi inte gjorde vårt move. Jag vet. Du hade rätt, kattpojken. Jag var rädd för att det skulle bli fel. Men vi hade hjälpt dig. Det var för pinsamt. Men vet du vad? Jag vet inte om jag hade förstått våra trick. Alla linjer och allt. Förvirrande. Därför ska vi lägga till någonting. Det här. Va?
När vi är i position gör vi ett tecken och sen gör du din julning. Jag önskar att jag sagt sanningen. Romeo hade aldrig sett oss komma. Inte nu heller. Du kan vara säker. Vi gör vårt move. Det är dags att bli en hjälte! Supertån, gör en grej. Romeo stan, var beredd att föda. Attack! Du, Romeo! Du kommer för sent, kattsandspojken. För världen är min! Här borta, Romeo! Ödleben. Det vore enklare om alla kom på samma gång. Då slapp jag förklara igen. Du kommer för sent. Men vad gör ni med era händer? Flygande julning! Precis i tid! Vi kom faktiskt alla på en gång. Din plan är över. Nej! Men jag ville ju stinka. Kattpojken! Mina maskiner! Jag börjar få till det nu! Nej, det gör du inte. Varje gång du studsar så... Men vad gör du, din konstiga kissekatt? Jag kan stoppa Romeo med den. Nej, Gecko! Bara jag! Kattpojken! Okej. Om du inte låter mig ta dosestyltan så tar jag jetpacket istället. Nej, Gecko! Och försiktig! Jetpacket är verkligen farligt. Nej, men... Jetpack, din lopande ödla! Åh nej! Nu kan Gecko verkligen göra illa sig. Han borde ha fått använda dosestyltan. Kattpojken, hjälp! Ingen fara, Ugglis. Jag ska befria dig. Oj! Oj! Ah! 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 Äntligen! Superugglivingar! Oj! Hoppsa! Det där jetpacket är ganska svårt att... Ha! Äntligen har jag mitt jetpack! Nu kan jag börja ta över världen! Okej, ska jag börja med min skyslämskrapa? Eller kanske pressa tronen? Åh, vänta! Jag skulle ju använda stankpuffaren! Jag är fantastisk! Men vad ska vi göra nu? Jag har en idé! Flaxande frusna fjädrar! Två små isblock på vägen verkar stå. Två små isblock är kallare än få. Gecko, jag har en plan. Nej, vänta. Jag har bättre plan. Slingrande snokar. Om jag bara hade stått upp för min egen plan och använt mina egna superkrafter. Det är dags att bli en hjälte. Superödla grepp. Det är dags för min plan. Ni kan hjälpa till genom att krossa så mycket ni kan av Romeos isbana. Redo för lite isflipper? Men Geckos plan kanske kan funka. Kom igen, nu krossar vi lite is. Va? De där iskallarna kommer ju förstöra min coola bana. Det finns bara en väg att åka. Nu tycker jag visa Romeo hur man rör sig på is. Superödle grepp! Hallå, Romeo! Med mitt superödle grepp är jag bättre på is än du. Nonsens! Mitt skälklabb har ju gjorts av ett geni, mig. Så det finns ingen chans att en av er småfuttiga fårskallar kan slå det. Vi får väl se! Kör, Gecko! Du kan inte ta mig!
löser ett problem. Det är dags att bli en hjälte! Superödläggare! Aha! Där är du ju! Snyggt! Men du kan inte fly för evigt! Du tycker du är smart, eller hur? Men din tur tar snart slut! Bra gjort, Gecko! Men hur ska vi få tag på Romeos maskin? Ingen fara! Jag vet att vi löser det problemet också! Fortsätt hoppa, ödleben! Du kommer inte undan min antigravitationsmaskin längre! Kolla, kameleonter! Det här är precis vad jag letade efter! Nu har jag dig! Den där skölden är för liten för att skydda dig! Ja, men jag ska inte använda den som en sköld. Jag ska ha den som en spegel. Du, Romeo! Du kunde inte träffa mig om jag ens var 3 meter lång! Mitt i prick! Nej! Min antigravitationsmaskin! Kom tillbaka! Kör, Karen! Ja! Den blåa knappen, kattpojken! Det är dags för saker att bli lite mer jordnär! Nej, nej, nej! Ni förstår ju min plan! Jag kan flyga igen! Ja! Högkvarteret är tillbaka på marken! Nej! Fick jag! Nej! Kolla! Vi kommer förlora högkvarteret! Åh nej! Romeo hittade bara raketfunktionen på grund av att jag använde min platta! Det är okej, Uglis. Men det här ser inte bra ut. Vi måste göra någonting! Och jag vet vad! Jag sticker efter den här raketen helt själv, utan min platta. Men inte ens om du kan flyga så där fort. Jo, det kan jag visst. Dags att bli en hjälte! Supergecko-muskler! Okej, kattpojken, håll hårt i en av mina fötter. Och när jag ropar flyg så tar Gecko den andra. Okej, här kommer överljudsugglig. Klara, färdiga. Bra jobbat, Uglis! Jag tänker styra hela världen! Från marken och från luften! Robot, ge mig den där! En minut till! Ge mig den nu! Jag är nästan färdig med den här nivån. Kattpojken, du håller ett öga på Romeo och Robot medan jag tyst flyger Gecko till pyjamasbildvisaren och släpper ner honom. Ja, sen avaktiverar jag raketen i supergecko-kamouflage. En minut till. Okej, men skruva ner ljudet då. Supergecko kamouflage. Mm.